Välkommen till det stora elbilsracet. Idag ska vi kora Sveriges snabbaste elbil, men inte toppfart utan den som kan köra 75 mil lång sträcka på snabbast tid utan att bryta hastighetsbegränsningarna. Och bilarna har väldigt stora skillnader vad gäller teknik, batteristorlek, räckvidd, förbrukning och inte minst ska vi också se vad det kostar. Kommer det vara dyrare för någon av de här bilarna att köra på el än om du hade kört på en dieselbil? Vi kommer alltså åka från Solna till Jönköping, Skövde, Örebro tillbaka till Solna. Det är 75 mil ungefär. Och det blir jaktstart för att vi inte ska choka de här Ionity-stationerna med 6 bilar samtidigt. Så det blir 20 minuter mellan varje bil. Och jag kommer köra en Renault Zoe. Jag kommer alltså köra den långsammaste bilen, startar först. Folk ligger fortfarande hemma och sover. Vissa som startar sist, den startar klockan 9 idag. Det som kommer avgöra racet är batteristorlek, energiförbrukning, laddhastighet. Ja, ungefär så. Och kanske också var man kan ladda och hur snabba laddarna är. Vi går och kollar på bilarna. Här har vi då Tesla Model 3, uppdaterade versionen med värmepump. Och det är också en faktor som är viktig här. Hur kommer kupén värmas upp? Alla måste ha 21 grader i kupén, så vi ska inte sitta frysa idag. Den här alltså, värmepump, kommer att vara mer energieffektiv än de tidigare Teslorna. Den kostar 669 000, har 82 kilowattimmars batterikapacitet, rätt stor alltså. Enligt teorin ska den komma 580 kilometer, alltså enligt VLTP. Det är ju den längsta körsträckan av alla. Den går alltså 15 mil längre än Volvon på ungefär samma batterikapacitet. Och den har väldigt snabb laddning, upp till 250 kilowatt laddkapacitet. Så den är tippad vinnare. Och så har vi Volkswagen ID3. Vi har mellanbatteristorleken på 58 kilowattimmar. Den kostar 434 000 kronor. Den ska gå 43 mil på en laddning och har mellansnabb laddning på 100 kilowatt. Bredvid den står alltså Volvos stolthet XC40 P8 Recharge. 669 000 kostar den, inte speciellt billig. 76 kilowattimmars batterikapacitet. Ska gå 40 mil enligt VLTP och har 150 kilowatts snabbladdning. Så den har alltså mycket snabbare laddning än Folkan. Men kommer det löna sig ändå? Kommer den vinna tack vare det helt enkelt? Eller kommer den högre förbrukningen slå avgörande för Volkswagens del? Audi e-tron 55 Quattro Sportback till lite tuffare kupéversionen. 919 000 kronor. 93 kilowattimmar och 44 mil. Så den går lite längre än de andra Volvon och Folkan. Och laddkapacitet 150 kilowatt och vi vet att den är bra på att ladda snabbt. Porsche Taycan 4S 1,1 miljon 70 000. 93 kilowattimmar, stort batteri alltså, och den går 46 mil enligt VLTP. Och har väldigt snabb laddning, 270 kilowattimmar. I bästa fall om laddaren kan ge så mycket. Men den har ju bra förutsättningar för att klara det här riktigt bra. Kia e-Niro, billigare bil i det här gänget. 481 000 kronor, 64 kilowattimmars batterikapacitet. Alltså mellanstort i det här gänget. 42 mil räckvidd och 100 kilowattimmars snabbladdning. Så den är inte riktigt så snabb som till exempel Volvon i laddning, men den är energieffektivare så den kan kanske ta Volvon. Vi får se. Och så sist då den här fina Renault Zoe. Den har bara 50 kilowattimmars snabbladdning, så den är långsam laddning. Det är snigelladdning i det här gänget. Och minsta batterikapaciteten också. Så den är ju dömd tror jag att bli sist, men vi ska göra vårt bästa. Bromsning av fulladdat batteri. Elbromsning. Undrar vad det betyder. Den kan förmodligen inte regenerera för batteriet är fullt nu. Men nu åker vi, klockan är 20:07. Vi sticker iväg. Fram till delmålet Pyramidvägen. Ja, vi ska till Pyramidvägen, men det är förhoppningsvis om 12 timmar. Vi får se hur det går. Vi ska ställa in navigatorn. Den ska klara av att göra en hel lång rutt och bilen ska klara
att räkna ut var vi ska stanna, hur länge vi ska stanna och ladda och så vidare. Och det kan bli upp mot 7 laddstopp. Enligt bilen så kommer vi komma 36 mil nu med den här batterikapaciteten eller fulladdade batteriet. Men det tror jag inte på. Jag tror att vi kommer komma 25 mil ungefär i hastighet, alltså i motorvägshastighet. Och det som är spännande det här är ju alltså hur fort ska man köra egentligen? Jag tror att man ska köra så fort man bara kan, för det kommer vara snabbare, alltså laddningen går fortare än att man sitter stilla, om ni förstår vad jag menar. Alltså högre hastighet lönar sig jämfört med att köra långsamt och ladda färre gånger. Det är bättre att ladda fler gånger och köra fort. Men vi får bara köra enligt hastighetsbegränsning och vi har 3 km i timmens felvisning på vår bil. Så vi ska köra ungefär 73 då på 70-väg. Renault Zoe är ju perfekt liten stadsbil och en jättebra pendlarbil. Alltså, räckvidden räcker ju jättebra för all vardagskörning, mer än det. Sällan man kör över 30 mil på en dag. Så att som en andra bil eller som en citybil är det helt perfekt. Men för lång färd så räcker ju faktiskt inte framförallt snabbladdningen till. Den laddar alltså 50 kilowattimmar, 50 kilowatt laddar den. Och det är långsamt i det här gänget. Och vad är det då som tar sån tid med att ladda en bil? Vi kan jämföra med om du har en skolbuss som ska fyllas till sista plats med skolungdomar. De första som springer in, de kan ju springa in och hitta en plats var som helst. Men de sista, ju trängre blir det så långsammare går det för att de ska hitta sin plats någonstans. Och då blir batteriet alltså varmt. Det går åt massa energi för att kyla ner batteriet och på slutet blir det långsammare. Så att egentligen ska man optimera sin laddning, då ska man ha batteriet i princip tomt när man börjar. Och sen så någonstans vid 70% fyllt batteri så kommer det gå väldigt långsamt. 80% säger man, det är optimalt. Sen ska du sluta ladda. Sen ska du köra vidare och hitta till nästa laddplats. Så man fyller aldrig batteriet fullt upp när man är ute på långfärd. Det går alltså snabbare att göra fler stopp än maxa. Och batterierna, de här moderna bilarna, de är ju gjorda för att kunna snabbladdas flera gånger utan att bli för varma. Men nu när vi kör där det är minusgrader ute så gäller det att hålla uppe temperaturen på batteriet. Är det för kallt så går det också åt energi för att kunna ladda batteriet. Så att batteriet ska hålla sin perfekta temperatur som jag tror är runt 20 grader för att kunna ladda så snabbt som möjligt. Så att om man har navigatorn då ska man ställa in den på destinationen och då kommer batteriet förvärma sig eller förtemperera sig till den temperatur som är optimal. Förbered dig på att snart köra till vänster och fortsätta att följa. Ja, då var vi i Volvo XC40 då, P8. Vi beger oss ut från redaktionsgaraget och så får vi se hur långt vi kommer. Den här bilen har ju haft väldigt, eller ja, jag ska inte säga väldigt, men den har haft ganska hög förbrukning i våra test. Så jag är lite skeptisk till att vi kommer hela fram till Mantorp som den bilen då tror att vi kommer göra. I värsta fall så kommer vi vara tvungna att stanna till lite tidigare och ladda. Så min strategi för det här blir nog att hålla ett väldigt noggrant öga på förbrukningen här i displayen. Klockan är 7:15. Vi har nu programmerat in hela rutten här i vår navigator. Men vi får inte någon sån här information om där måste vi ladda. Så det måste vi hålla koll på själva. Det är ganska stökigt. Jag tycker att det är väl det minsta man vill att en navigator ska göra. Säga att ladda där, kör vidare, ladda så mycket. Alltså lägga upp en plan. Så vi får försöka göra det själva. Vi har just nu 20 mils räckvidd kvar. Det är en jättebra sajt som alla som har elbilar som kör långresa. Det är en bättre route planner man kan använda. Och då programmerar man in vart man ska köra. Och så får man fram var bör du ladda, hur länge bör du ladda. Så nu har vi gjort en sån plan för den här bilen. Och då betyder det att vi ska ladda på McDonalds första gången. Här kan vi se. I Norrköping och då ska vi enligt planen bara ha 18% kapacitet i batterierna kvar och ska vi bara göra en kort laddning till 39%. Så vi ska inte maxladda på något sätt och det är då uträknat för det ska gå så fort som möjligt den här resan. Ja, då har vi kommit lite längre här nu bit på rutten så att vi börjar närma oss kanske 3 milsträcket här ungefär och då har ju faktiskt räckvidden sjunkit rätt rejält ska jag ju medge.
Så nu ligger vi på runt en 24,2 kilowattimmar. Så slog precis över till 0,3. Men lite bättre i alla fall än vad man kan hoppas. Det är ju inte så mycket snömodd på motorvägen här. De har väl saltat för länge sedan och det är rätt vältrafikerat här. Så att det kan nog faktiskt gå ändå att vi tar oss till Mantorp. Vi funderar på att skippa en laddstopp på Klinga McDonalds för att gå direkt till Ionet i Mantorp. Men då är det ju väldigt, väldigt på håret här. Det är 145 km dit och vi har en räckvidd på 145 km. Så då kommer vi fram till Mantorp i den här hastigheten, då kommer vi ha 0 räckvidd kvar. Alltså ingen procent av batteriet alls. Och det är frågan om vi ska chansa på det eller om vi ska sänka hastigheten och klara av det där. Jag bangar, men det är du som är chef så du får bestämma. Vi återkommer, vi tar en liten... Vi ska se om överläggning här. Vi tar överläggning, vi ska sänka hastigheten lite grann och se om vi får lite längre räckvidd helt enkelt. Om vi sänker hastigheten. För nu är det ju racet på här. Det är minus 3 grader ute och det är så, varje stopp som man slipper, det är ju fan bra. Eller hur? Riktigt vintrigt här nu. Det är 40 km/h på E4 och de här... Jag vet inte vad han gör. Han saltar ju förstås och plogar, men vad gör bilen framför? Nej, vi fick kalla fötter. Vi hade kortare räckvidd än vad det var dit fram nu där vi låg i 110. Och då skulle vi ner till 90 och så där för att kunna komma fram. Så nej, vi skippar det. Vi kör på Klinga som planerat. Det kommer inte vara något problem alls. Alltså, navigatorn har ju slutat funka så att vi får inte in rutten längre. Och då vet vi inte när vi ska hitta någon laddplats. Då fick vi gå in på Google Maps och trassla och ha oss. Så det blev lite stökigt där. Det är faktiskt... Det här går ju inte att vara ensam i den här bilen riktigt längre just nu. Nu måste man ha hjälp med navigationen här. Och vi får ta en snabb stopp här. Vi har 53 kilometers räckvidd kvar, 18% batteri. Och det suger ganska bra när vi kör 126 här på 120-väg. Och det är minus 5. Så att det är lite spännande. Det är inte en död sekund nästan på den här resan än så länge. Nu ska vi se, nu måste vi stanna här. Eller av här, helt sagt. Så det är spännande. Och trassligt. Alltså, varför ska inte navigatorn kunna få hitta sig en... Hela vår inprogrammerade rutt är borta. Och den kan inte ta in en ny heller. Så, nu ska vi se här. Vi ska ha... Det var inte... Det är rätt det här nu. Så. Ska vi dra den här då någonstans? Där. Gick den igång? Kortläsaren. Nu då. Ansluter. Vi ser. Japp, nu gick den igång. Det kommer räcka, vi ska komma 10 mil. Så då har vi 2 mils marginal. Ja, klockan är 8:15 och även jag har lyckats komma iväg lite sent, men dock. Jag misströstar inte för jag sitter i Tesla Model 3 och det är inte dumt med tanke på Teslas formidabla laddnätverk. Så jag kommer inte behöva kriga om platser på de vanliga stolparna. Förhoppningsvis. Vi får väl se. Men plan 1 är i alla fall att åka först mot laddaren i Ödeshög, 26 mil bort. Och det ska väl gå bra. Den här klarar ju 58 mil enligt VLTP, så att... Och den ska klara 330 någonting enligt navigatorn eller räckviddssiffran i bilen här, så att... Nej, jag litar på att plan 1 går vägen. Hej och välkomna in i Audi E-tron. Jag har några kilometer kvar till Nyköping just nu. Allt verkar gå väldigt smidigt, faktiskt lite bättre än förväntat. Förbrukningen på motorvägen här ligger lägre än jag trodde att den skulle göra. Så att jag kommer nog faktiskt få byta strategi mot vad jag ursprungligen hade planerat. Första laddstoppet tänkte jag skulle vara i Mantorp. Och dit har jag 144 kilometer nu.
Men jag skulle nog eventuellt kunna klara mig hela vägen ända ner till Gränna. Vi får se hur det går. Förbrukningen just nu, sen jag startade i Solna, är 24,2. Laddning pågår här. 42 kilowatt får vi i. Inte jätteimponerande kanske. Men det är bara ett kort stopp här. Det är alltså vid vackra Mantorp. Fantastiskt. Mjölby. Det blev ett improviserat stopp. Här. Inte missa en sekunds laddning. Ska vi se. Det står ju någonting. Jaha, sms-appen. Okej. Jag ska gå in till telefonen. Vad fan är det nu då? Nu är vi lite här tillbaka. Vi får inte loss laddningen. Den har lossnat, den har fastnat här. Och stoppet går inte. Ingenting går. Då dödar vi jättemycket tid. Emergency stopp och sen så är vi inte glada på V-fill recharge. Kan vi säga. Den här plugsurfer går inte på vattenfall. Och ska vi få släppa den här då? Stopp. Nej. Det här blir bra. Registreringsnummer på bilen ska vi se här vad den har. Den har. Ja. Kör vi slutar det här. Nu ska vi se. Vi har 81% i batteri i bilen. Det tog 49 minuter och vi fick in 33 kilowattimmar. Ja, då är vi framme i Mantorp nu för första laddningen med XC40. Och jag måste nog säga det, jag var nog skeptisk i onödan för att den har faktiskt dragit precis det som färddatorn sa att den skulle göra. Vi kom fram med 21% och har dragit i snitt då 25,9 kilowattimmar på 100 km. Så att helt okej ändå. Bättre än vad vi mätte upp att den drar i 90 km i timmen i lite regnigt väder. Så att det är faktiskt ett bra jobbat för en så här, ska man ändå säga, oaerodynamisk bil. Vilket det ändå är som en högbyggd SUV. Trots det dock så har vi tyvärr blivit, någon har hunnit ikapp här. Elias är ikapp oss. Så att får helt enkelt försöka lägga på ett kol här med laddningen så kanske vi kan sticka ifrån honom här nu illa kvickt. Men det var allt från Mantorp. Ja, hej, det var en uppdatering från E-tron här igen. Passerar just nu Linköping och det har börjat snö. Jag har 14 kilometer kvar till Ionity i Mantorp, men jag har 116 kilometer räckvidd kvar i bilen. Så att jag tänker chansa och köra hela vägen ner till Ionity i Gränna istället. Jag tror på det. Det känns som ett mer effektivt sätt att använda tiden. Och sen så kör jag ett lunchstopp där nere samtidigt som jag laddar. Håller tummarna för att det ska funka. Ingen minns en fegis. Här i Gränna är det lite högre effekt på slutet här. 53 kilowatt. Och jag har bara några minuter kvar av laddning. Så nu är det dags att dra vidare. Mot checkpoint 1 och sen Skövde. Ja, så här i början på resan så är det en del inställningar sånt man vill göra i bilen. Och jag fick den här Teslan väldigt sent, sist av alla, först igår kväll innan jag skulle hem egentligen. Så att jag inte hunnit ställa in allting riktigt. Så det blir en del att upptäcka vad det gäller menyer och annat. Det är ju något som inte är något problem när man äger bilen. Jag har inte kört Model 3 så mycket som man tror. Till exempel just nu är det svinkallt i bilen fast det står 21 grader. Det var varmt i början. Jag undrar vad det beror på. Jag ska forska lite i det. Fin här. Alltså Micke Jonsson, du sitter alltså i Teslan, 8 grader varmt och du har ingen värme överhuvudtaget. Och ska du komma till Norrköping och få någon service on the way eller? Nej, det verkar som att hon ska ringa någon servicefolk i Norrköping som kommer ut till mig. För hon har frågat vad jag laddar och jag skulle ladda i Ödeshög. Ja, just det.
Så antingen kommer de ut och lagar bilen eller så kommer de ut med en annan bil som vi får. Ja, då får vi ju ladda upp den tillsammans som jag hade tänkt ladda upp då. Det är bra, den är precis vad Rulf sa. Ja. Jag har 177 eller 17,7 då. 17,7. Jag har 25,9 i Renault. Och sen så har navigatorn slutat fungera. Så nu får vi köra med telefonerna och försöka hitta laddplatser och sådär. Nu har jag stannat och laddar på Tesla-laddaren Ödeshög. Men jag sitter ju här med mössa och handskar och kör. Och varför det? Jo, för som ni kanske kan se här på appen. Under klimat där så är det 7 grader i bilen. Här står jag och laddar i Ödeshög och är väldigt frusen för den här bilen, har ni kanske hört, är väldigt kall. Men det gör inte så mycket. För nu har jag den här bilen att köra med härifrån istället. Mycket trevligt. Den är varm och god. Och det är den här snälla han som har kommit hit med den. Vad heter du? Och var kommer du ifrån? Tesla Service i Norrköping. Okej. Och ni fick reda på att jag hade problem alltså? Ja. Men skulle du klassa det som någon sorts vanligt kundförhållande eller är det för att det var en pressbil jag var ute om och det var extra kris? Nej, det är nog så. Det ska man säga. Även om det hade varit en kundbil så hade du kommit? Ja. Ja, men det är ju trevligt. Och den här är ju likadan har vi konstaterat. Ja, det stämmer. Nokia hackar för lite vad det var? R3, ja. R3. Dubbfria var det jag kom med så att det ska ju kännas likadant. Det är färgerna som skiljer har vi tyckt va? Precis. Men det här felet, det har du inte hört talas om som den här råkade ut för va? Nej, det har vi inte råkat ut för tidigare. Jag måste tillbaka till verkstaden i Norrköping där vi ska felsakta bilen och se vad som kan ha gått snett. Ja, du får kolla på det. Men du är välklädd i alla fall så att, så att du inte ska frysa. Väl för mycket. Det är jättebra. Men stort tack för att du kom med bilen här i alla fall. Ingen fara. Hej, här kommer en ny uppdatering inifrån Audi e-tron. Har tagit första pausen och laddstopp samtidigt. Är i Gränna på Ionity-laddaren. Kanske syns här utanför. Och jag har valt en lite annorlunda strategi. Jag käkar medhavd lunch faktiskt. Så slipper jag någon sån här vägkrogsmat. Dessutom så har jag rätt så fin utsikt här när jag sitter och äter min lunch i bilen vid laddaren. Här har vi Visingsö. Och jag kommer nog behöva sitta här i ungefär en halvtimme till. Hej, Henrik. Hallå, hej! Hur går det för dig? Det såg ut att gå jättebra. Jag trodde jag skulle klara mig på 3 stopp. Men vid laddningen i Mantorp fick jag typ 15 kilometer för lite för att våga lita på att jag kommer till Mariestad. Så att det blir en mellanlandning i Gränna. Du är i Gränna nu alltså? Nej, om 30 kilometer. Okej, vi passerar precis bra i hus just nu. Första laddstoppet för Porsche Taycan är i Gränna. Det är första laddstoppet som sagt från Solna. Hittills har allting gått bra. Snittar 94, har ganska hög förbrukning på strax över 26. Lite strul nu när jag ska sätta igång laddningen. Den vill inte ta så jag fick ringa Ionity-supporten. Men nu är vi igång. Ska vi kolla vad vi laddar också då. Just nu laddar vi 88 kilowatt och 14% i batteriet. Vi kämpar på. Ja, då har vi kommit fram till checkpoint 1 som är i Jönköping. Då är vi vidare mot Skövde. Det andra laddstoppet av vad som blir 4. Vi har även Porsche Taycan här och Audi e-tron som alla hamnar på samma laddare. Känner efter vibrationerna i den vattenkylda slangen. Då vet man att då brukar det gå bra. Då brukar laddningen börja fungera korrekt. Ja, då är det bara typ en kvart väntan och sen köra vidare. Jönköping. Fixat hotellbesöket snabbt och smidigt. Och vi har en förbrukning på 26,1. Det är inte bra alltså. Brunnsgatan höger här. Hejsan, John Eriksson sitter i Audi e-tron.
har precis klarat av det första laddstoppet i Gränna och rullar nu mot Jönköping, vår första hållpunkt. Jag tror att jag fick ungefär 96% när jag stannade på Ionity här. Så att jag har bra räckvidd. Bilen säger nu 322 kilometer. Och det betyder att jag borde faktiskt kunna klara av att hoppa över nästa laddstopp i Mariestad och köra direkt till Örebro om jag vill. Vi får se vad jag använder för strategi där. Den är väldigt bra på att ladda. Den kan suga i sig med väldigt hög effekt under lång tid. På de flesta andra elbilar så brukar det vara så att när man närmar sig full laddning eller när man kommer upp kanske kring 70-80% och över, då brukar laddeffekten sjunka ganska dramatiskt. Men här i E-tron så man kan ladda med väldigt hög effekt väldigt länge. Vi tänkte att vi kunde hitta mot Skövdehållet. Vi har 75 km räckvidd. Tänkte vi någonstans hittar vi någonstans ladda. Men det gjorde vi ju inte. Så nu måste vi vända tillbaka. Vi åker fina vidderna här. Så vi tappar ju jäkla massa tid. Och det är på grund av att vi inte den här navigatorn har kunnat hjälpa oss med vart vi ska ladda och hur vi ska köra. Så att nu är vi... Ja, elände kan vi säga. Elände. Så. Nu har vi hamnat inne i Jönköping. Allting är toppenbra. Vi måste få någonting här. Öppna i luckan för tusan. Så. Nu laddar vi. 2 timmar har vi full laddning. Just nu har vi 30% ladd. Batterierna är fyllda med 30% och vi har 7 mils räckvidd. Och 2 timmar har vi fulladdat. Men vi ska väl kanske ta oss till 50% så kan vi nog komma någonstans vidare. Men vi kan isa av bilen, det är bra, den blir varm och fin. Man älskar verkligen att köra elbil så här. I alla fall en sån här elbil som är gjord för stadstrafik. Då har vi hamnat i stan i Jönköping, så den gör ju sitt bästa här. Det var etappmål 1 avklarat för ID3, Jönköping och hotellet vi skulle till, vad det nu hette. Ja, då var vi vid checkpoint 2, Scandic Billingen i Skövde. Nu så ska vi försöka få ur den här laddningen, avsluta laddningen här i Jönköping, men det går ju inte förstås. Och jag har inte anslutit någon kod här eller B-charging, så att och jag använder den här plug surfing, men det verkar inte funka alls. Så nu försöker jag få kontakt med kundtjänst och akut laddhjälp för att se om det går. Yes, då är vi vid laddstopp nummer 3. Vi är då i Mariestad och nu blev det väldigt nära här, kände jag. Men räckvidden, den gick ner på streck eller 0 så att säga. Jag hade några procent kvar. Så jag var lite jättenervös, men det var lite pulshöjning i alla fall. Men nu står vi inpluggade och laddar. Det är någonstans 12 mil till nästa. Ja, jag behöver 9 mil till då. Vi kommer att sitta här en stund. Tjena, vi går här igen med XC40. Nu är vi i Acklingagärdet här, strax från etappmål 2. Vi är en liten bistation och laddar. Jag kom hit hade 23% och nu har jag börjat ladda här och ska ta mig till ungefär 34%. Så kommer jag komma så långt jag behöver för att nå mig till etappmålet och sen en laddstolpe till. Så att jag tror att det här blir väl jag kan inte kolla på eftersom jag har min plan på den här mobilen jag filmar med. Men blir det 4 laddstopp totalt. Förutom att vi har haft problem med navigatorn så vi inte vet var vi ska ladda någonstans, så är ju bilen som långfärdsbil mycket, mycket bättre än jag trodde. Bekväma, riktiga, fina stolar. Den går tyst. Lite vägljud, lågt vägljud alltså, och fjädringen är bra. Alltså, den känns inte alls som en stadsbil. Så det gillar jag. Sen så är det här med alla laddställen och att om man inte håller sig till stora nätverk som Ionity utan är ute och trasslar i tassemärkena och inte vet var man ska ladda exakt, så är det
Det är inte alls färdigt med alla konstiga företag som har sina egna kundtjänster och det är olika appar hit och dit. Det är inte ens när vi har plugsurfing så kan vi liksom vara säkra på att vi kan ladda överallt. Så ett stök, det måste fixas. Det sämsta med den här bilen på långfärd, det är ju att den har så hög förbrukning. 25,6, så vi ligger på runt 80 km/h i snitt. Vi har inte buskört på något sätt. Det måste vara värmeanläggningen som suger åt sig energi. Eller så är det batteriet som inte har klarat av att hålla sin temperatur, utan det måste värma batteriet under resan också. Det är illa. Nu ska vi ladda igen på Bi här. Välkommen till Bi. Kollkort vid läsaren för att starta, då gör vi det. Det var i alla fall väldigt skönt tycker jag att den här har tak. Så att de här var alldeles igenfrusna och översnöade. Det gillar jag riktigt mycket. Vad är grejen? Ska vi avbryta? Och nu har vi då en liten app här från Renault som visar att det är 43% på appen men 48% på bilens display. Jag förstår inte hur ska det vara svårt att kunna bara göra grejer som fungerar. Varför ska det vara olika uppdateringar och olika programvaror? Jag fattar inte grejen. Och sen så funkar ju inte den här då. Nu med vi har en sån här liten tagg som vi drar igång som är kopplat till ett konto här. Sådär. Så man är jättesmart. Om man bara lägger den på displayen så kommer den förstå vem man är och så kommer den debitera mig. Och det är smart. Men den funkar inte för den här displayen är ju trasig. Så att måste jag ringa och säga hej hå, kan du hjälpa mig? Ja visst, vi startar alltihopa. Och sen så säger den, när vi ska stoppa då? Ja, då måste du ringa mig igen. Så måste jag sätta mig i telefonkö en gång till för att avsluta parkeringen också. Nej, och sen går det inte att få ihop värmen på bilen. Så vi sitter här och inte kan ha värmen på när vi ska ladda fast det är minusgrader ute. Nej, det är inte okej. Ny uppdatering inifrån Audi e-tron. Vi har precis gjort laddstopp nummer 2 utanför Mariestad. Och det blev bara en snabb kyss i 10 minuter för att få tillräckligt med marginal så att vi garanterat klarar oss upp till Örebro. Och även om det skulle bli sämre väder. Jag har fått rapport nämligen om att det snöar ganska kraftigt i Örebro. Och då, det skulle kunna göra att förbrukningen går upp så att då är det bra att ha marginal. Det har vi nu, garanterat. Och sen hoppas jag på att jag ska kunna fylla upp ganska mycket i Örebro och sen klara mig hela vägen in i mål till Solna. Det är planen i alla fall. Då borde segern vara hemma. ID3 har tagit sig till tredje laddstoppet som blev i Mariestad tillsammans med Volvon och Audi e-tron som precis är klar. Inte lika pittoreskt område som när man fick stå vid Gränna och titta ut över Vättern. Men ja, det är väl ungefär så här det brukar se ut när man tankar eller laddar. Lite deppigt, men jag har en kopp kaffe så det blir jättebra. ID3 anländer hit med 30 kilometers räckvidd kvar. Behöver 101 för att komma till Örebro där sista laddstoppet blir. Dessutom är laddarna ganska intressant. Eller själva skärmen inte så väl fungerande här. Visar ingenting. Som tur är kunde man RFID-korta för att komma vidare. Samma gällde väl Volvons skärm tror jag som inte heller såg helt frisk ut. Nej, så där ska det inte se ut. Ja. Sånt är livet. Och ID3 rullar vidare med 117 kilometers räckvidd. Med hur långt till mål? Va? Nu var det problem. Nu måste jag börja ladda igen. Den sa väl mindre innan, gjorde den inte? Kolla, det har fel. Jag får ladda vidare, det var ju trist. Jag sa ju att det var 101 kilometer till dit vi skulle. Och jag laddade till 120 för att ta marginal. Sen gick jag in i bilen och sen så var det längre dit vi skulle än vad jag trodde det var. Att jag måste läsa fel någonstans. Men nu står min GPS på någonstans i Alingsås. Vilket inte är dit jag siktar på. Jag är till 98% säker på att jag inte har skrivit in Alingsås i den här GPSen. Så att jag vet inte riktigt. Nu ska vi se om jag hade rätt i att det var 100 km dit jag skulle. Och att starta om laddningen. Vilket jag nu har gjort var helt onödigt. Nu har jag tagit bort Alingsås från navigationen. Lagt in Örebro laddstationen. Ionitan laddstationen som jag ska till. Det är 110 km dit. Så att jag hade klarat mig på de 120 som jag hade laddat in. Vad navigationen fick Alingsås ifrån som det stod i den har jag faktiskt ingen aning om. Jag tror verkligen inte jag satt in i den. Med tanke på hur mycket mjukvaruproblem som Volkswagen har haft med de här och som vi själva har haft med dem, så har jag en känsla att det var något som bara ballar med mjukvaran.
Så det var alltså helt onödigt att plugga in laddaren, vilket jag fick göra. Men jag pluggar ur den och sticker vidare med 133 km räckvidd istället för 118. ID3 har jag legat hack i häl på. E-tron har kört om mig och Patrik har hunnit komma ikapp med Taycan. Det är lite svårt att veta faktiskt hur mycket jag ska ladda utan att ha bättre routeplanner som vi använder rätt mycket. För att i Volvon så den säger ingenting om räckvidden faktiskt. Den ger mig bara räckvidd när det är 20% eller mindre. Då börjar den ge i 5 km intervaller hur mycket det är kvar. Så navigationen är duktig och säger hur mycket man ska ladda också, precis som bättre routeplanner. Men ska man göra som vi gör det med tappmål och grejer, det grejer den inte kanske riktigt, utan man sitter en timme och mäcklar i början. Så att jag kör istället och lägger in sakerna i turordning nästan nu. Vilket funkar rätt bra ju med farthållare och allting igång och röststyrning. Så att det har gått rätt smidigt. Ja, det var ju trevligt att komma till Jönköping i alla fall medan det var ljust fortfarande. Vi kör vidare. Då är vi framme i Mariestad, laddstopp nummer 2. Har sällskap av Viggo och Elias i Volvo och ID3. Här blir ett kort laddstopp bara för att ta mig till Örebro. Där jag tänkte köra ett längre laddstopp för att kunna ladda så pass mycket som möjligt för att komma hela vägen hem till Solna därifrån. Jag kan kolla lite grann hur snabbt det går här. Det var uppe på 200 kW laddning. Nu laddar den, det blir speglarent här, men nu laddar den 149 kW. Förbrukningen är hög i Porschen. Jag tror att det ligger strax över 26 kW, nära 27 ibland. Så att den suger i sig en del. Men det är oerhört bekvämt att åka i allt det där, så att jag kan tugga på. Nu kör vi. Ja, då är vi då vid det förhoppningsvis sista laddstoppet i Örebro för min del och för Kians del. Och här händer en lite speciell grej. Vi ser här så är laddningen 51 kW. Men då måste alltså kabeln ligga på den här stolpen för att den ska klämmas uppåt i uttaget där. Samma sekund som man släpper ner den där på backen så bryts laddet. Det har hänt flera gånger. Så nu får vi hoppas att det inte skakar allt för mycket i slangarna så det blir klart. Elbilslivet. Så, där, nu. Ja, sista laddstoppet. Återigen sällskap av ID3 och Volvo, Viggo och Elias. Nu ska vi se, nu har jag här 67%. Jag tror att det räcker för att ta sig till Solna via Svampen. Så då tar vi hoppa in i Porschen och kör. Ja, då har vi då kommit till dagens sista checkpoint. Svampen i Örebro. Ser ut så där. Här är bilen. Och nu är vi tillbaka mot redaktionen. Ja, då står vi i, eller ja, det har väl redan de andra sagt, men då står vi i Örebro i alla fall. Laddstopp nummer 4 och XC40 har funkat bra. ID3 har nått sista laddstoppet, vilket är Örebro. Som det visar sig har även Porsche Taycan, XC40 och e-tron nått hit. E-tron tidigast. Men, lite kul grej. Jag hade lite strul vid laddningen innan borta vid Mariestad. Och det var jättetur i och med att jag kom hit med 8 km marginal. Så hade inte jag pluggat in den igen hade jag kommit hit med 0% och 0 km kvar. Eller inte kommit hit alls. Det var väldigt, väldigt nära picknick längs E18 för min del. Så det var ju rätt så bra att bilen strulade där borta i Mariestad. Eller om det var jag som hade klickat fel, det kan jag ju inte veta. Men ja. Ska vi ta kort? Vi noterar alla laddningar. Ska vi få visa alla siffror i tidningen. Och här har vi också ska vi se här. Vi har fått 79%. Vi har fått 32,6 kilowattimmar på 51 minuter. Det tar sin tid. Renault Zoe befinner sig i elbilarnas undre värld. Man får ladda på lite mer obskyra ställen där laddstolparna står utomhus.
Och de fryser fast och de liksom tittar på den här stolpen. Vem vill stå och ladda där? Nej, det här är inte okej. Det här är liksom under vegetationen. Jävla busställen. Det är inte bra. Och så kollar vi här bredvid oss så står ju Teslas laddstationer. Hur många kan det vara? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 20 stycken laddstationer och det är 2 stycken som är upptagna. Så här är det liksom full fart serverat, det här är deluxe-varianten. Och när man håller på så här med de här skräpstationerna som man laddar med, då är det ju krångligare. Man måste ha olika appar, man måste försöka liksom ringa kundtjänst om och om igen för de funkar inte, de är uppkopplade. Teslas laddare, man stoppar in slangen ungefär som till en bensinbil och laddar på och allt är betalt, klart att säga. Man blir fakturerad efteråt så det är ju inget problem längre. Det är så här det måste vara. Gått bra till stora drag. Själva körningen har varit det som har varit minst problem. Det har gått bra, det är väldigt bekvämt, det är tyst, man sitter bra. Jag har kört nu 61 mil, jag har ingen träsmak i bakdelen. Det har strulat en del, det är vid laddningen. Men jag är inte helt säker på vilket huvud som ska rulla. Om det är Ionity eller om det är Plug Surfing. För när jag skulle starta laddningen i Gränna, det var min första laddning, från Solna till Gränna. Och när jag skulle starta i Gränna så startade inte laddningen och jag fick ringa till supporten för Ionity. Så fick de starta den åt mig. Men vems problem det är, eller vems fel det är, det låter ju osagt än så länge. Men det är egentligen det enda problemet jag har haft. Sen har jag en grej också med bilen som jag vill klaga på. Det är att när jag hade laddat i Mariestad och skulle till Örebro och slog in på navigationen att jag skulle till Ionity Örebro. Då dyker den upp i navigationen som den ska, men jag klickar på den så börjar bilen inte navigera. Utan jag får istället navigera till Circle K som ligger precis i anslutning till Ionity-stationen. Och då går det att navigera. Det som händer då, det är att bilen inte förvärmer batteriet för snabbladdning. Så när jag kommer till laddningsstationen så laddar inte bilen så snabbt som den kan göra om den har ett förkonditionerat batteri. Så därför kommer laddkurvan för bilen vara lite långsammare under laddningen i Örebro än vad det var till exempel i Mariestad där det gick undan som tusan. Det här är ju en liten tävling, inte för oss skribenter i första hand utan det är bilarna som tävlar. Men jag tror ändå att på förhand när man tänkte vilken kommer vinna det här, så Porschen ligger bra till, E-tron ligger bra till och Teslan. Nu vet vi att det har gått lite sisådär för Teslan. Däremot har det gått bättre för både mig och för E-tron. Och beroende på hur långt fram John ligger här nu så tror jag att det kan bli väldigt, väldigt jämnt mellan oss två. Och jag tror nog att E-tron kommer knipa det till slut. Jag hade ändå lite problem med laddningen i början. Så att, men det blir jämnt. Grattis, du är först i alla fall fysiskt i mål, John Argelander, i en Kia e-Niro. Hur har det varit? Jag kan vara först i mål, men jag startar också bland de första. Ja, du gjorde det? Om det här är någon vinst. Nej, men alltså, skulle man kunna ha med sig familjen på din resa som du har gjort idag? Skulle de bli tokiga på dig? Det skulle man absolut kunna göra faktiskt. Förutom att just den här bilen som jag har kört har nog haft någon typ av glappkontakt i laddkontakten. Så att man har varit tvungen att trixa lite med själva inkopplingen av laddkabeln. Men i övrigt så har det funkat väldigt bra. Okay. Men hur lång tid har du stått stilla tror du ungefär för laddning? Ja, jag tror att det är 1,5. 1,5 bara? Så vad problemet var väl att bilen inte riktigt har koll på hur långt den kommer. Nej, det varierar för mycket. Räckvidd i det här väglaget. Jag förstår. Jag trodde att jag skulle ha 10 mil kvar när jag kom till Solna nu till garaget och jag hade 3,7. Oj, grymt. Ja, men du är helt nöjd och tycker att det är Svensson kan leva så här? Ja, absolut. Jag skulle helst ha velat önska mig lite högre laddeffekt såklart. För då skulle man ju kunna ladda ännu snabbare. Men det finns ju andra bilar i det här testet som gör det. Absolut, men om du skulle välja mellan större batteri eller snabbare laddhastighet? Jag tar både och. Men om du får ta en sak? Då skulle jag ändå ta faktiskt
hög laddhastighet tror jag. Ja, jag tror också det. Ja, tjena. Hallå! John Eriksson i Audi E-tron. Hur har det gått? Ja. Det har gått fantastiskt bra faktiskt. Jag har precis kommit fram till Solna och står utanför entrén här och håller på och fotar av färdatorer och grejer. 18.53. Men du, skulle du kunna haft med dig en familj som var lite kräsen på den här resan? Eller skulle de bli galna på dig? Jag tror faktiskt att det hade funkat. Det tror jag. Har laddinfrastrukturen varit tillräckligt bra? Absolut. Jag skulle faktiskt till och med säga att med den här E-tron och sen Ionity-nätverket liksom, och att det är i alla fall längs den här rutten att det är tillräckligt bra utbyggt, då skulle jag nästan säga att Tesla knappt har någon fördel längre. Nej. Sen så kan jag säga också att det har gått över förväntan bra faktiskt. Jag har haft en mycket lägre förbrukning än vad jag trodde att jag skulle ha. Jag förväntade mig att förbrukningen skulle ligga någonstans runt 30 kWh per 100 km. Baserat på tidigare erfarenhet med E-tron jag har kört i vinterväglag upp till Åre. Just det. Men jag har lyckats hålla mig på en förbrukning på 26,1 kWh per 100 km totalt sett för hela rutten. Det är bra. Och det tycker jag ändå är riktigt imponerande för den här typen av liksom, storlek på bil och så vidare. Absolut, vi har ju lika hög förbrukning på den här lilla Renault. Men den E-tron har ju också blivit bättre, vad säger de, på energiförbrukning. De har ju förbättrat den, uppdaterat den. Ja, exakt. Den ska ha fått lite förbättrad effektivitet och sen så ett annat plus också att den har fått lite större användbar kapacitet av batteriet. Just det. Så det hjälper ju också liksom med räckvidd och att den går att använda smidigare. Men sammanfattningen från E-tron-resan är att man kan leva så här, och de som säger att man inte kan ha en E-tron på långresa har fel. Ja, jag skulle nog faktiskt säga det. Jag är positivt överraskad. Har du ätit färdigt? Ätit färdigt? Ja. Nej, jag ska beställa nu McDonalds. Jag svängde av nu till Arboga. Okej. Om vi räknar bort det här strulet med byte av bil och så vidare. Tycker du att det funkar att köra elbil Tesla som du har kört på vinterväg på långresa? Funkar det bra tycker du? Ja, det tycker jag funkar bra. Det har faktiskt känts ganska vanligt. Så att, om jag skulle besöka de här ställena liksom. Ja. Ja. Så att du har inte lidit på något sätt av det? Nej, för att jag har inte behövt sänka farten så här för räckvidd och sånt. Nu såg jag att det var 9% när jag kom in här, 8 faktiskt. Oj. Det är lite mindre än de första prognoserna alltså när jag la planen. Mm. Men det är ju inte så att det krisar. Vad har den dragit? Hur mycket har den dragit? 18,4. Det är bra. Det är jättebra. Om du skulle önska dig någonting, skulle du vilja haft ett ännu större batteri eller ännu snabbare laddning? Eller vad skulle du önska dig om du fick en önskning för att förbättra den här bilen? Då skulle jag ha en vettig regnsensor. Ja. Men nu menar de grejer du sa? Ja, alltså som elbil för att kunna köra långt på långresa. Vad skulle du önska dig en sak till? Nej, jag menar jag kan ju ladda. Det finns ju många laddar som helst. Och det går snabbt och enkelt och prestandan. Batteriet är ju stort. Jag menar den här går 58 mil på pappret. Det är klart att man kan alltid få fler mil. Ja. Lite till då. Lite större batteri, hellre än lite snabbare laddning. Ja, exakt. Jag tyckte det faktiskt gick fort upp till 90-95 fast jag vet att kurvan dalar ju faktiskt. Mm. Men jag har inte lidit av det. För jag måste ju käka också. Gör man det då går det för fort nästan. Ja, det går för fort ja. Så att du behöver inte ha snabbare laddning. Du behöver möjligtvis ha ett lite större batteri bara. Ja, jag skulle nog säga det faktiskt. Att det har känts så idag liksom, om jag bara spontant. Tycker du att Tesla fortfarande har ett övertag mot de andra Ionity-bilarna? Ja, jag skulle gärna vilja veta hur det har gått för de andra innan jag säger. Men ja, det har de ju. Alltså herregud. Jag känner mig liksom lyckligt lottad som hamnar i denna. Ja. Konstatera att funkar det att åka elbil på långresa på vintern? Är det okej? Ja, det funkar jättebra. Bra. Skulle jag säga. Men jag vet inte, håller man med om man sitter i en Renault Zoe?
Nej, det gör man inte. Nej. Så man måste ha en modern, bra el. Om du skulle önska dig någonting mer, skulle du önska dig mer batteri eller snabbare laddning? Snabbare laddning. Yes. Bra, jag tror att de flesta skulle tycka så faktiskt. Det är nog det som man tar med sig från det här. Snabbare laddning och bra utbyggda laddstolpar överallt. Ja. Grymt. Jag tycker utbyggnaden har varit rätt bra. Det har ju bara varit lite fullt på laddarna, men det är för att vi är ute med 7 elbilar. Man har ju mött dem hela tiden. Nej. Hur mycket har din bil dragit? Den har dragit fordon, data, långtids, 21,7 kilowattimmar per 100 kilometer. Det är bra. Och du har haft en snitthastighet av? En snitthastighet på 87 kilometer i timmen. Ja, bra. Men den är ju lite, den räknar väl när man står still innan man har börjat ladda och lite sånt där. Just det. Faktiska körningshastigheten har nog varit högre. Just. Ja, det är klart. Förvånansvärt bra, vet du, jag tror att Better Route Planner trodde jag skulle ha en snittförbrukning på 21,6. Och nu kommer jag ju in i Stockholm och kör långsammare, så jag kanske får exakt samma snittförbrukning som de trodde. Det är bra. Lite imponerande av den webbplatsen faktiskt. Nej, det är skitbra. Måste man vara nördig för att kunna köra elbil? Ja, lite så. För den här resan hade blivit knepig om man inte planerade innan liksom. Jag visste ju vart laddstationerna fanns. Jag visste att det kanske var tvungen att göra nödstopp i Gränna. Har man inte kollat upp det innan, då kan man vara lite... Men hade det räckt med den här färddatorn som du har? Navigatorn? Nej, den är bilen är jättedålig. Eller jättedålig, men exempelvis så hade jag ju Ionity-stationer inlagda i navigationen. Ja. Och sen så får den under 20% och så säger bilen, vill du hitta en laddare? Man bara, ja men jag har en inskriven i navigationen, jag är på väg till en laddare. Ja. Så att, och den säger inte heller, i alla fall tror jag inte den har sagt det till mig, att du kommer inte hela vägen hit, vill du lägga till en laddare. Den säger det först när den märker att den får dåligt med el, så att det inte... Ja, det behövs det programmeras lite mer där hos Volkswagen. Ja, precis. Bra, Patrik Lundin har alltså kört en Porsche Taycan. Hur har det gått resan? Det har gått bra. Det har inte gått felfritt, men det har gått bra. Så kan vi säga. Tror du att det skulle kunna haft med dig en kräsen familj på den här resan utan att de hade tyckt att du var en idiot som körde elbil? Ja, definitivt. Det är så jag har totalt laddat 1 timme och 8 minuter. På 75 mils körning, så det måste man ändå stanna ändå. Ja, jag menar det. Och det längsta stoppet har varit en halvtimme, så det är inte mycket att bråka om. Verkligen inte. Ja, jag visste ju att Porsche Taycan var en skön bil, men jag trodde inte att jag skulle sitta här efter 73 mil och inte ha det minsta träsmak i röven, trots att jag har suttit i bilen i 9 timmar. Och jag kan köra i 9 timmar till. Det är bra. Det är bra. Ja, men då så. Du tycker att det här det är helt okej att gå över till elbilar alltså, om man får köra Porsche Taycan i alla fall? Ja, det hade inte jag haft något problem med, om vi säger så. Men skulle du hellre kört en Porsche Panamera den här resan? Nej, det hade jag inte gjort. Därför att? Därför att det finns ett visst... Även om man inte har gasat på så mycket på den här resan, så finns det just den här elbilseffekten som jag kan prata hur länge som helst om. Den gör något med mig, jag gillar den. Responsen och sen är ljudkomforten, det är ju alltså, det är knäpptyst i den här bilen. Det är liksom köregenskaperna och komforten. Viggo, du har kört Volvo XC40 P8, hur har den gått? Jo, men det har väl gått hyfsat bra. Jag har bara haft väldigt hög förbrukning här under kvällen. Okej. Den har klättrat hela vägen upp till 28,7 per 100 kilometer, så att, alltså kilowattimmar. Ja, det är mycket. Det är törstigt. Om du skulle få önska dig en sak, skulle du önska dig lägre förbrukning, snabbare laddning eller större batteri? Jag skulle nog säga lägre förbrukning alla dagar. Just. Så att, jag skulle säga förbrukning är det som drar ner bilen. Och samma drivlina i Polestar 2 kommer ju längre. Ja. Måste man vara nördig för att göra den här resan som du har gjort? Ja, och det är av den enkla anledningen att den här bilen ger en ingen räckvidd
alltså, vi har ingen räckviddssiffra i instrumenten förrän du är nere på typ 20-25% batteriladdning. Då ger den en ganska grov, vad jag märker, uppskattning av hur långt du har kvar. Det är dåligt. Ja, det är väldigt dåligt. Det är lite som man är hemlig agent. Man kör runt i en väldigt anonym Volvo som ingen ser att det är någonting speciellt. Och så är allting på need to know basis liksom. Hur har du fått hjälp av navigatorn med att lägga upp rutten och när du ska stanna och sånt där? Har den varit tillräckligt bra? Den har däremot varit bra. Där ska Google få ros. Den funkar faktiskt väldigt bra med att komma med förslag liksom om laddstopp när man lägger in en rutt. Däremot som vi har gjort nu med jättemånga etappmål, då blir det väldigt mäckigt att lägga in allting. Så därför har jag lagt in det lite vart efter vid stoppen. Och då har det funkat bra. Men jag tror att de flesta som åker på långresa, de åker ju till en plats. Sen så övernattar de där eller vad de kanske gör. Ja. Okej. Och då funkar det jättebra. Okej, men du, skulle du säga att Svensson kan köra Volvo XC40 i alla fall som laddbil, som bil på vintern utan problem? Ja, alltså den här förbrukningen är ungefär samma vad jag märker som vi mätte i test. Och då var det ju regnigt vad jag minns när vi testade den här. Just. Så att nu har det bara varit runt -5 som värst tror jag mätt upp idag. Så att ja, men det har väl varit ungefär samma. Rullar in i Stockholm alldeles strax, Solna. Det har varit ett jäkla väder. Vi höll på att köra av, flera stycken av oss. Uppförsbacke i 110 på motorväg och bilen släpper för det var så jäkla halt. Bara få farthållaren. För den kunde inte försöka hålla hastigheten och så släppte den iväg. Så det har varit skräpväder och det har varit minus 3, 4, 5 grader, 1 grad kallt nu. Alla har ju kommit fram och det funkar ju. Men man kan inte köra en sån här bil och den är inte gjord för det heller. Som den här, alltså en Renault som inte har någon laddkapacitet och lite batteri och alldeles för hög förbrukning. Ska man köpa sig en bil som man ska använda på vintern som elbil, då måste den ha en bra värme. Man kan inte hålla på med sån här fläktvärme som den här. Ett sak så att vi faktiskt frös. Vi har dragit upp temperaturen till 22 grader. Men ändå viktigast är att man har en bra navigator som säger till, tipsar om laddplatser. För det är ju så att med en elbil så måste man vara lite nördigare när man kör en vanlig bil. Kör man en vanlig bil kan man se, ja nu kommer en OK eller någonting, Shell eller vad det är för någonting, Q8 och så vidare. Så man kan stanna när som helst. Man har ju marginaler jämt. Men de här bilarna har man inte marginaler. Man måste ha en app eller någonting som hjälper till att tipsa om när man ska ladda. Och det blir ju som att vara ute med en liten inkontinent person med prostatabesvär som håller på och kissar en timme varje gång. Många kissstopp blir det i alla fall. Om man ska vara maximalt snabb så gäller det att många laddstopp, korta laddstopp, det blir bäst. För man kan ju tro att om man tittar på och jämför olika elbilar att har de lika lång räckvidd enligt WLTP så är de lika bra som långfärdsbilar och det kunde inte vara mer fel. Det är så stor skillnad och det beror ju på hur stort batteriet är och hur snabbt den kan ladda. Och en stort batteri, har du ännu större batteri så kan så är det ännu mer batterikapacitet som du kan få in innan den går upp till 80% när det börjar gå långsamt igen. Så att det jag ser som viktigast egentligen i utvecklingen på elbilar det är att de ska ladda ännu snabbare. Jag tror inte att vi behöver så mycket större batterier egentligen. Vi kommer få snålare elbilar, det är jag helt säker på. Ja. 14 timmar och 20 minuter senare är vi tillbaka. Och alla andra bilar står här. De har klarat det. Jag skulle säga så här. Den här funkar som perfekt som pendlarbil, som andra bil, som vad som helst. Alltså, som vilken vanlig vardagsbil som helst. De andra bilarna är ganska dyra. De funkar som vilken fossilbil som helst egentligen. Och du som kör laddhybrid, fundera på hur många gånger per år skulle du behöva kompromissa med dig själv och din familj och behöva ladda och stanna kanske 3 gånger för att komma dit du ska. Jag tror du skulle kunna fixa det där. Alltså, jag säger, gå direkt på en elbil och skippa det här laddhybridköret.